Dios merece eso, me formó. Vengo fiel, alguien en el ti la tala de esa fortuna. Dios merece eso, me formó. Dios merece eso, me formó. Vengo fiel, alguien en el ti la tala de esa fortuna. Dios merece eso, me formó. Sverige känns som ett folkmord. Vem har rätt, vem har fel, vem förstod anledningen till att alla dessa folk dog? Jag sa det känns som ett folkmord. Jag sa det känns som ett folkmord. Vem har rätt, vem har fel, vem förstod anledningen till att alla dessa folk dog? Folkmord som vände upp och ner på våra liv. 10 gick förbi, hela världen stod bredvid. Länder kollade på men ingen frågar vad som pågår. Ingen förstår hur vi mår efter dessa år. Till alla kvinnor som kämpade som män. För att deras män dog och de brände deras hem. Med blod i mina tårar så skriver jag ner dessa ord som jag vill att alla människor ska inse. Jag ber för alla människor som inte finns kvar. För de som inte fick några svar, vi syns väl någon dag. Men tills dess så gör vi allt för våran rätt. Kommer kämpa hela vägen upp med våra blod och svett. Helt ärligt så känns det hårt att skriva. Skriva ner ord om hur mitt egna folk fick lida. Vissa stod, vissa föll ner och vissa drog. Förneka aldrig att det var ett folkmord. Sverige känns som ett folkmord. Vem har rätt, vem har fel, vem förstod anledningen till att alla dessa folk dog? Sverige känns som ett folkmord. Jag sa det känns som ett folkmord. Vem har rätt, vem har fel, vem förstod anledningen till att alla dessa folk dog? Finns ingen rättvisa här, Sverige är så fel. Det är väl politik som styr detta spel. Syrianer led och fick sen ge sitt liv. Jag nonsatte stopp på en chans för att ta ett krig. På så kort tid så dog så många människor. Glöm hat, svär, kärlek måste sen bli stor. Det är så lätt att titta bort men ingen kommer glömma. Man stänger ögonen och vill bara börja drömma. Men allt känns så svart, det är svårt att hitta ljus. Allt som lyser är bara utbrända hus. Man får en känsla av att det är svårt att skriva ner något ord. När allt omkring en bara känns som ett folkmord. Sverige känns som ett folkmord. Vem har rätt, vem har fel, vem förstod anledningen till att alla dessa folk dog? Jag sa det känns som ett folkmord. Jag sa det känns som ett folkmord. Vem har rätt, vem har fel, vem förstod anledningen till att alla dessa folk dog? Hängdes, mördades, brändes, sorterades, slaktades. Snälla allihopa kan ni fatta det? Alla vi är födda med det sår i vårat hjärta. Som aldrig kommer släppa och aldrig kommer läka. Allt det som sker är hon och vilar i Guds händer. Det här är en del av oss plan för att ingen vet vad han tänker. Assyrier, syrianer, aramier, alla räknas in. Allt är samma folk, alla dog för ingenting. Vi måste börja älska, sluta hata på varandra. Tänk på våra förfäder, allt för dem var samma. Så tills den dagen då vi kanske syns, så vill jag att alla våra helgon vet att hoppet fortfarande finns. Sverige känns som ett folkmord. Vem har rätt, vem har fel, vem förstod anledningen till att alla dessa folk dog? Jag sa det känns som ett folkmord. Jag sa det känns som ett folkmord. Vem har rätt, vem har fel, vem förstod anledningen till att alla dessa folk dog? Jag sa det känns som ett